februari inledde Ryssland kriget mot Sverige. De ryska landtrupperna framskred i snabb takt längs Finlands sydkust. På våren 1808 kapitulerade Sveaborgs fästning. Det här hade en stor betydelse för maktställningen på Östersjön. Den svenska flottan vid Sveaborg övertogs också av Ryssland. Efter att Sveaborg fallit kunde den ryska krigsflottan fritt ta sig västerut. I trakten av Chimitoön utkämpades den 2 augusti ett viktigt slag mellan Sverige och Ryssland. Svenskarna försökte stoppa den ryska flottans väg till skärgårdshavet genom att blockera Jungfrusund. En mindre skärgårdsflotta skickades att vakta de smala sunden på öns norra sida. Det var där som ryssarna försökte ta sig igenom. Svenskarna lämnade en stark hjälptrupp vid Hingstholmen före de avancerade till Sandöström. Ryska trupper med kanoner befäste sig längs stränderna på Päisterpää och Chimito. På natten började anfallet. Först var striden jämn. Men efter en tid vadade ryska trupper över till Sandö. Då kunde de bombardera den svenska flottan från alla sidor. Också den svenska kanonen på Rövarholm övertogs. Och då måste svenskarna retirera. Svenskarnas hjälptrupper deltog inte i slaget, även om de kunde ha vänt dess gång. Samma dag landsteg en svensk grupp på 1200 man vid Tolfsnäs. Samtidigt befann sig den ryska krigsledningen med general von Byxhövden på Västanskärsgård. Kapten Björnstjärna ledde de svenska trupperna på 400 man, som huvudsakligen bestod av lantvärnstrupper. När svenskarna fick veta att von Byxhövden var på Västanskär, bestämde de sig för att storma gården och ta honom till fånga. Det svenska anfallet blev upptäckt för tidigt och situationen blev kaotisk. Det ryska befälet flydde norrut ridandes. När svenskarna slutligen kom in väntade en färdigt dukad festmiddag på bordet. Medan svenskarna åt, återvände ryssarna till gården med kanoner. Det ryska motanfallet fick svenskarna att fly tillbaka till sina båtar. Ett av transportskeppen drev i land och trupperna blev tillfångatagna. Sandöström var nu i ryska händer. Svenskarnas försvar och försök till att fångata det ryska befälet hade misslyckats. Den ryska flottan kunde nu fritt styra mot skärgårdshavet. Kriget fortsatte med den ryska arméns frammarsch.